Den 2 juli drabbades Sverige av ett IT-angrepp som påverkade nästan alla svenskar. Coops kassasystem låstes med Reevils ransomware-program och butiker runt om i landet fick stängas. Ja, det var några skakiga dagar som avbröt våra normala vardagsrutiner och i centrum för händelsen står en mjukvarujätte, politik mellan supermakterna USA och Ryssland samt en 22-årig ukrainsk medborgare. Okej, vi tar en titt på händelsen i detta avsnitt som vi kallar IT-attacken mot Coop. Du lyssnar på IT-säkerhetspodden. Jag heter Mattias Jadesköld och med mig har jag Erik Salitis. Du var tvungen att fundera, vad heter killen egentligen? Ja, och det känns också skönt att jag får slänga in så här, och med mig har jag. Ja, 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 visst. Som du är bisittaren. Ja, ja, det blir ju så. Det är du som är kan... ledaren. Det är, det är som Beatles. Vi kan bråka om vem det är som styr. Ja, precis. Då är du Ringo. <laughs> Tack. <laughs> Nej, men vi vet ju att Ringo var en fantastisk trummis. Men, ja, han ligger han fortfarande. Och han ja, har gett det. ut ett nytt album som inte var något vidare. Hörde, ska, vi, ska vi komma vidare? Ja, det kanske ska göra. Läget av Läget är bra. Det är fredag, det är kväll och lamporna från mixerbordet lyser upp natten här. Just det, den där röda räcklampan lyser. Så det Oj, du, du, du! Nej, det var inget. <laughs> det betyder att alla grannar håller andan här för nu ska det vara ja, ja, nu ska eh, tyst i, ja, ja, i etern. Ja, de har betalt för att inte bråka. Eh, dagens avsnitt är ju sponsrat av Nordlo. Stämmer. Och hur är läget med dig då? Sluta slå sönder grejerna. Jag har råkat tappa den här... Ehm... Puffskyddet. Ja men det är faktiskt bra. Det ska, jag ska inte klaga. Det är ju som, som, som sagt, fredag det känns skönt. Ja visst det gör det. Jag tycker det är så här, som, vi brukar ofta spela in det här på fredagar så lyssnar jag på det i efterhand sådär när, när det släpper på söndagar så bara, ja då var det fredag och nu är helgen redan över. Det går fort. <laughs> Deprimerande. Ja, vi ska alltid försöka inleda lite på, på, på ämnet då, så då ska vi, då ska vi försöka göra en sån här lite eh, krystad inledning. Har du handlat på Coop någon gång? Nej, jo det är klart. Eh, så historien då? Mm, vi ska ta ett litet förlopp, Jag har faktiskt jobbat på Coop. Okej, okay, okay. De, ja. det var ju därför det gick åt skogen. Nej, men det var länge sedan. Det var Aha, okay. sommarjobb under gymnasiet. Eller ja, Eh, okay, ja, jag kör ett litet tidsförlopp då. Tycker jag, låter bra. För vi behöver inte eh, landa något mer i, i själva begreppen och, och de här delarna. I, en just affär nu. ett ställe där du kan köpa. <laughs> ja, precis. Fredag den 2 juli. Den första betalningsproblemen dyker upp i systemen. Man börjar märka att det inte går att betala längre. Det här börjar verka konstigt. Butikspersonal börjar ringa, kanske till i supporten Det börjar nog strömma in ganska mycket samtal kan jag tänka mig mm här. -hmm, eh, mm -hmm flera butiker tvingas stänga ner och för oss vanliga medborgare då, vi förstår liksom ingenting för en lördag den 3 juli på morgonen dagen efter. Då bekräftar det sig att det rör sig om en it-attack. Och man är ganska snabbt ute redan här då att säga att den inte var riktad mot Coop just utan mot det amerikanska företaget Kaseya. Just det. Eh, som har eh, vars mjukvara eh, som, som Coop använder eller Coops leverantör Visma s använder det snarare. Ja. Just det. Och eh, det rör sig om en klassisk ransomware-attack. Jag tänkte, bara, jag tänkte bara nämna en sak till då. Så, så att under den här lördagen då, den 3 juli, det var i somras, ja. då, då, då helt plötsligt är butikerna stängda. Eh, det, det är även flera eh, organisationer i Sverige som är drabbade, Apoteket Hjärtat, mm -hmm. eh, Bensinkedjan ST1 och SJ. Just. Totalt 1500 organisationer i hela världen. Men vi kanske ska säga lite, Kaseya, vi kanske kan ja, säga ja, lite nej, nej. Vad, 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 vad Kaseya gör för någonting då. Just det. Ja, de har ett antal produkter. Den som drabbades den här gången heter VSA. Ett verktyg för att sköta enheter, skydda och skapa sådana här automationer. Alltså jobb som gör saker och ting på klocka kan man säga. Mm. Men de har också ett företag med ganska många säkerhetsprodukter och övervakning och sådana saker. Mm. Är det inte lite ironiskt? Jo, det är ju det. För, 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 för liksom när, man, när man läste det här så tänkte jag ju liksom att okay, det är en ransomware kanske mot kassasystemet. Men det här är ju ett, det är inget verksamhetssystem på det sättet. Utan det, är, det är ju som sagt, som du säger, liksom, det är ju ett IT-system för att hålla reda på alla enheter som finns ja. ute, uh, ute bland butiker och sådär. Uh, så det är lite ironiskt kan jag tycka, för för en del är ju just de här threat monitoring, de ska kunna hitta hot och sådana här saker som de använder i sin sock och sådana här saker. Ja, det är ju inte meningen att vi ska sitta och håna ett sånt här stort ämne men, men, men det blir lite så här intressant ändå, för, för antagligen så har väl Coops it-avdelning till exempel då installerat de här för att liksom ha koll på in, i, i, säkerheten i, i de olika ja. enheterna. Och så är det just det som man upptäcker en sårbarhet i. Ja, ja precis. Och det är ju en sån här plågsam tanke som var väldigt svår att förstå. När, när vi tänkte på de här virusskydden när de kom. Och sen som blev skadlig kodskydd. Och nu är internet protection suits. Ja, de går också att hacka. Liksom. Ja. Det, det har vi pratat om förut. Men ja, uppenbarligen är det hackarna som övervakar övervakarna. Ja, precis. Ja, Det är ganska... Det är ganska intressant när man tänker på det. Tänk om det är så här liksom att man installerat ett virusskydd, klassiskt virusskydd, och tänker man okej okay, vad bra, och så har den sårbarheter i sig. Ja. Vilket det är i fall. det här fallet. Det stora problemet med all typ av övervakning, nu kan jag inte jag svara Detaljer detalj på de här grejerna, funkar för jag har inte använt de här produkterna. Nej. Men det finns ju en massa beroende. Om någonting ska övervakas så brukar det ha högre rättigheter. Och kanske till exempel agenter ute på maskinerna som rapporterar tillbaka data eller till och med i värsta fall Adminrättigheter, vilket innebär att sådana här verktyg i sig är lite läskiga på det sättet. Jag säger ingenting om att säga och det här VSA, men det är en tanke i alla fall. Ja, visst. Att man... för, för det här verkar ju väldigt kompetent verktyg som, som, som du var inne på. Det ska ju både göra automation, vilket säkert är en massa skript som ska köras och kanske kan installera applikationer och grejer. Vad vet jag liksom. Den har säkert ganska höga rättigheter runt om och mm. det, det är säkert inte omöjligt att om man tagit över en enhet så kan man det, biding, ja. Ja. Men det jag tänker jag ska minna lite grann från det där. Jag, jag, jag minns det där ganska klart. Att, eh, jag att jag hörde om det på söndagen. Jag var lite upptagen där. Mm. Och då var min tanke att... Okej. Okay, hur många fler är drabbade? För man visste kanske inte fullt detaljer där riktigt. I alla fall fick inte jag veta dem. Eh, och då tänkte jag så här. Ja, det, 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 min, min första känsla var... Ja, men vad bra att det är bara Coop och några till. Tänk om varenda ställe där du handlar, inklusive allt från 7-Eleven om det fortfarande finns, mm. Pressbyrån, you name it. Äh, det går inte att handla någonstans. Det, det innebär att det här är ju ett it-säkerhetshot med en, en mycket större effekt eh, om, om det sprider sig. Liksom. Mm. För det är en annan sak om bara, ja, väldigt många hemsidor är nere och jag kan inte titta på Netflix. Mm. Det är trist. Men jag kan inte betala någonstans. Nej, det är rätt jobbigt. Och då. ja. Mm. Jag fastnade lite på det här och sa om, om inte 7-Eleven finns. Nu, det blev en tankestämning och då tänkte jag att det är klart det finns. Det finns väl, eller? Jag har inte sett det, men jo det gör det kanske. Jo det måste det Ja det gör det. Jag, jag, har, levt, jag, det. jag har levt i covid-karantän för länge uppenbarligen. Ja, man får gå ut då. Pressbyrån vet jag finns. Det, det ja, den ja, det finns byrån. Ja, det finns såna. Eh, jo, nu hoppar vi vidare i min tidslinje och, och nu har vi, vi, vi gjort lite avhopp där så att nu, måste ja. man, nu, måste man komma, nu måste jag komma lite på banan här. Vi är alltså, nu är vi på söndamorgonen alltså ja. två dagar efter det efter där Och då går eh, Fabian Mogren ut som är vd på Visman, Eskom eh, ja. som använder det här, kan säga. Och meddelat att man har flera hundra personer som är involverade i händelsen. Eh, det handlar egentligen om att installera om datorerna. Ja. Det är ju det som gäller i en ransomware-attack. Och det gäller en datorer där det är inte är uppenbart att de har drabbats. För du vet inte. ja Och det här säger sig själv att det är ganska svettigt. För att ja, det är nog ganska jobbigt att installera om varenda dator i, i en företags mm. huvudkontor. Liksom. Det här pratar vi alltså kanske, ja. vad vet jag. Det är väl en, en dator per, per kassa i varje Coop-butik ja. i, i hela Sverige. Det är mm. ganska... Och, och, det, det är ett ganska jobbigt arbete. Det är ju det. Och normalt sett på ett kontor då har man den här klassiska F12-metoden. Där man trycker på F12 startar från det som kallas för PXE-boot. Eller liknande. Och då startar vi nätverket. Den laddar ner en ny kopia av Windows. För det får vi anta att det var i det här fallet. Ehm, och helt enkelt installerar det, det Men när du är ute på ett lokalkontor någonstans. Ska du ladda ner en Windows-installation från en central server över en väldigt skakig förbindelse. Då kommer det ta tid. Så jag kan tänka mig att det där drog ut en del. Och jag vet inte om de var tvungna att skeppa över USB-minnen eller någonting. Det är ju frågan om de hade en plan för det här. För det här är lite ett worst case scenario på något vis. Ja, ja precis. Eh... Vi pratade ju för det här för ett tag sedan. Exakt, och då pratade vi om incident response plan. Här är det en... Nu kommer det här svåra engelska ord igen. Business ja. continu continuity plan handlar det här om. Plan. Continuity plan. Så att verksamheten ska vara igång även fast IT-systemen är nere. Så i det här fallet kanske då man skulle ta fram gamla checkhäften eller om man har för ja. någonting. Man, man hade någon sån här grej förr i tiden, man, man drog någon sån här papper. Eh, överensvisa kort så att det liksom stansades in i något. Slags... Ja just det, den där Ja, precis. Ja, just det. Men det var någon sån här kalkerpapper eller vad det heter. Ja, man kanske skulle haft en sån under. Ja, det, alltså, det, det, det behöver man ju inte göra. Det finns ju de här pappren man skriver på. Alltså, Fatta att vi inte ens kommer ihåg vad de där grejerna heter längre. Nej. Det säger en del, men förhoppningsvis hade Coop hållit på det. Men nu är vi alltså inne på måndagen. Vad borde det ha varit? Nej, vi är på söndag fortfarande. På söndag. Ja, just det. Visma har gått ut och berättat om att på Instagram, om datorerna samtidigt. Det är 4 juli. USAs nationaldag. Ja, och då är presidenten Joe Biden, för det här är ju på den nivån. Mm -hmm. Det är ju inte bara Coop naturligtvis. Det är många som använder Kaseyas produkter. så att Det här är stort. Då beordrar Joe Biden underrättelsetjänst i USA att utreda attacken som man tror ryska Kreml ligger bakom. Just det. Många av de här grupperna, det har vi sagt också, är väldigt bunna till Ryssland. Eller mm. antas vara det, för det är inte så att de berättar om det. Nej. Och Joe Biden var, var, var iväg på någon resa någonstans och det var någon sån här eh, covid-seminarium eller någonting. Och då under en pressträff där så frågade Reuters honom eh, om just det här. Och då svarade Biden, till en början trodde vi inte att det var ryska regeringen, men vi vet ännu inte. Nej. Och det här har vi sagt många gånger, men de kommer inte att erkänna om det skulle vara så att de vet om det. Nej. Men några som erkänner eh, sker på måndagen 5 juli. Hackergruppen Reevil skriver på sin blogg att man kräver ungefär 600 miljoner kronor, 70 miljoner dollar rättare sagt, eh, för att låsa upp ransomware-krypteringen. Man har en liksom applikation som dekrypterar. Just det. Så att man går ut och och säger att det är de som ligger bakom. Mm. Och den givna frågan är, ska man betala? Nej, aldrig. Nej, det, det är ju det som är grejen. Det kanske man inte ska göra. Det är ungefär samma sak som att säga, skulle du betala beskyddarpengar till maffian? Ja, men I det fallet så finns det en ganska stor reell risk för din hälsa om du inte gör det. Mm. Men kan du inte få tillbaka data finns en ganska reell risk för ditt företag och jag vet, vi hade en intervju med Truesex, Marcus Murray 2019 mm. och de är ju en av ganska många företag som faktiskt har lösningar för att dekryptera en del av de här sakerna. Kanske inte alla, men det är en billigare lösning och då tror jag att kontakta jag säger inte nödvändigtvis Truesex, för vi gör inte reklam här, men det är, nog nödvändigt, det är nog bättre både för plånboken och för att inte stödja de här verksamheterna och ta kontakt med ett sådant specialiserat säkerhetsföretag för att få tillbaka informationen. Ja. Eh, jo, innan vi hoppar vidare i min kära tidslinje här så uh, Evil kom ju upp på, på, på den här kartan då. då. Eh, förkortning av Ransomware Evil. <laughs> okay. Bra företagsnamn, tydlig vad vår eh, vision och produkt är. Ja. De, ja, de kallas de... även Zudinokibi. No, okay. Kibi. Jag har försökt kört det genom Google Translate för att kolla vilket språk det är. Inte, vet inte riktigt. Nej, den brukar... Det, ja, det, det, ja, det kan vara ett namn bara. Ja. Det är ett internationellt hackingnätverk som har sin bas i, i Ryssland. Då. Ja, och de har legat bakom en hel del flera andra cyberattacker. Bland annat mot Colonian Pipeline som sköter liksom oljeledningen i USA. Största oljeledningen kanske jag Ja, just det, största. Ja, precis. Och så världens största köttproducent, JBS. Jag tror att det är en brasiliansk mm -hmm. firma. Eh, samt en eh, taiwanesisk underleverantör till Apple. Det är väl kanske de liksom mest stora, största. stora, stora, stora grejerna. Mm. Mm. Och för varje sån så har det förmodligen varit en hel del små företag. Relativt sett, va? Ja. Därför pengar är pengar. Och när man gör de stora hacken eller intrången eller ja, faktiskt även på den tiden som man rånade banker och rånade organisationer. Så kan man ju säga att det finns två vägar att gå. Det ena är just att ge sig på de stora, det högvilta. Det kan ge jättemycket pengar. Eller att attackera många små. Och Jag tror att många av de här hackergrupperna, de är ganska bra på att göra någon form av triage på vilka som verkar bra mål, man har hittat vägar in, man har gjort en del research och sånt. Och bygga upp en plan på det. Det här är alltså inte något som bara, åh oh, du, kom, vi kom in. Det är inte Hollywood med blinkande grejer, we're in, we're in, utan det är mer, okej, okay. Du, du, du kan tänka dig ett board meeting där de sitter och ritar upp de här mest intressanta målen just nu. Ja, absolut. De tittar väl på liksom hur, hur, mycket, hur mycket pengar har, har liksom i, i Coopet? Eller kanske, om de, de tittar just på Copet här så nu tittar man kanske mer på Kaseya. Då, liksom, ja. Vilken förmåga har de att betala tillbaka? Jo, det här verkar vara bra. Det här kör vi på. Liksom. Och det är ganska rimligt att tro att de visste vilka Kaseyas kunder var. De som, så det var inte bara frågan, okej, okay, nu har vi hackat det här Kaseya. Eh, hur tar vi oss vidare? Utan det var nog väldigt för planerat. Mm. Eh, ja, precis. Reevel då som... Eh, ah, det verkar vara lite speciell bakgrund där. Jag vet inte. De, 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 de liknar koden som de använder. liknar någonting som används av Darkseid som en annan hackergrupp. Eh, man tror också att Reevel är... Eh, Liksom utsprunget ur en nedlagd hackinggrupp som heter Grand Crab. <laughs> eh, för, för, när, för när de lades ner eller liksom splittrades då, då skapades typ Reevel strax efter. Jag tror nog ja, att det är ja. ganska löst sammansatta organisationer. Det, det tror jag också. Jag tänker på de här gamla demogrupperna. De var ju ganska oskyldiga. Men det fanns ju också de här crackergrupperna som bröt... Knäckte copyrights... Eller vet du, Kopieringsskydd och sånt där. Ja. Och de funkar ju lite grann sådär. De la ner någon grupp och någon flyttade någon riktigt talang. Gick till en grupp till en annan. Så det, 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 jag, säger, jag gör ingen jämförelse med vad de står. För, men det är liksom, själva tänket är inte ovanligt. Nej, just det. Utan det här är ju grupper där jag kan tänka mig att du bygger upp en portfölj som person i någon sån här hackergrupp. Och så blir du känd för det, vad du kan göra. Och, och det gäller att bygga en hel del street cred där. Ja, just det. det, det här är ju, alltså, hackare är ingenting annat än ett gäng gangsters. Sorry att behöva säga det, men så är det. Mm. Ja, eh, jag fortsätter min tidslinje. Vi är vidare. Nu är det tisdag och för de som har haft svårt att hänga med i tidslinjen så var det alltså fredag som attacken skedde. Så nu har vi helgen passerat och det har blivit tisdag onsdag här någonstans och då har Kops IT-tekniker inställat om systemet i varje Coops butik. Det är flera hundra personer som är involverade. De har fått en uppdaterad version av Kaseya så att nu är allting hankidori Yes. Och folk kan börja handla igen. Absolut. Blåvitsprodukter, produkter. Heter de inte nej. Nej, det? Nej, jag tror det är nog nedlagt. Vi, vi är gamla, men det finns gränser. Ja, det var kanske mer på Domustiden. <laughs> Gode gud. Ja, ja. Det kan jag Epa, kommer du ihåg Epa? Det är ingen av oss som gör. För det, fanns... ja, det var före Domus till och med. Det var före vi var födda. Det, ju... det finns en, en, en dokumentär kan jag kan rekommendera. Uh -huh. Som heter När Domus kom till stan. <laughs> det är som en liten här domedags... Eh, Domusdagen? Ja, liksom. ja, precis. En dokumentär. För det handlar ju liksom om att då kan man köpa allting. Ungefär som man kanske ser på Amazon idag. Ja, den diskussionen är gammal och ändå på något sätt väldigt ny. Men det är inte riktigt det vi pratar om. Här är mer frågan där du inte kan handla. Okej, okay, för jag börjar gärna tänka på hur bra, hur bra Amazon är på att översätta till svenska. Ja, det behöver vi inte tala om, för jag tror att vår censur, <laughs> vi kommer få blipa det. Ja, just det. Jag har ju faktiskt valt att, att, att det här ska kunna... Eh, ja, nej. Vi hoppar vidare. Sen blir det lugnt då. Folk kan behandla som vanligt på, på Coop. Det går några dagar till. Eh, 13 juli så ligger i vill Det är oklart vem som har stoppat den. på något mm, sätt, då, mm, Men det här mm. är väl liksom ett tecken på att nå någonting har hänt i bakgrunden. Eh, det går också rykten här att eh, Kaseya själv har betalat Reevil. Eh, vilket de går ut den 27 juli. Nu hoppar vi fram några veckor till. Ja. De går ut och dementerar ryktena att de, att, eh, att de inte har betalat. just det, Har du några tankar kring det då liksom? Du, du menar att de har så nej, alltså har erkänt? Demontera. Nej, nej, ja, nej, det. är där det är ganska blivit. bra att få till. Nej, men jag förstår. De har inte... De säger inte. Ja, de har inte... Att... Ja, det är självklart, mm. det förstår vi. Men, ja. Nej, men alltså, ja. Det är klart att de dementerar, även om de hade gjort det. Så jag, jag vill säga, vi får aldrig veta. Men vi får i det här läget faktiskt acceptera att de förmodligen inte har gjort det. Då, jag vi... har väldigt svårt att tro en sån här stor ja. mjukvarujätte i USA som är säkerhets... Mm. Eh, Ja svårt att tro att de har betalat till en Nej det tror jag inte jag heller. Jag, det, I det här fallet är jag beredd att tro dem. Men ja, de skulle inte erkänna dem om de hade gjort det. det är nej. En, herregud nej. Man kan ju säga så här, jo men du måste göra någon form av full disclosure. Alltså det är, det är mycket lagar och sånt där kring det. Men mm. det tror jag sköts ganska mycket under lyckta dörrar och grejer. Så att förmodligen någon gång i framtiden kan vi prata om det med lite perspektiv. Men för nu får vi helt enkelt anta det. För att det är inte jätteroligt att betala lösensummor. Lösen, lö, lösen alltså. Ingenting bra kommer ut av det. Nej. Även... Nej, precis. Och nu hoppar vi fram lite. Sommaren är borta, det är 8 oktober. Nu börjar hända saker här. Poliserna börjar göra lite tillslag. En 22-årig ukrainsk medborgare, Jaroslav Vasinskyl, grips i Polen och väntas på att bli utlämnad till USA. Mm. Han, han tros ligga bakom det här helt enkelt. Han ja. tillsammans med en 28-årig rysk medborgare Ja, jag tror inte jag går in på fröker, fröker och försöker uttala det där. <laughs> vi, vi skriver in det i våra show notes. Poljanin heter han i efternamn yes. eh, Han Han häktas för sin frånvaro. För det var nämligen han som pengarna, skulle, eh, pengarna gick till. För det ja. gick en hel peng, en del pengar dit faktiskt. Det är märkligt att de kan hacka grejerna väldigt bra. Men de är inte bra på att dölja var pengarna går. Jag kan tänka mig att hacka att spåra, att, om du är bra på att hacka grejer så kan du säkert vara bra på att dölja dina spår. Men jag tror också att myndigheter och Interpol och alla de här organisationerna är väldigt bra på att spåra pengar. Eftersom det är så pass otroligt gammalt sätt att hålla på att tvätta pengar och skicka pengar till anonyma konton och grejer. Det kommer det ut. Ja, om det är vanlig valuta då, men i kryptovaluta så... Ja, men någonstans måste kryptovalutan omvandlas till riktiga pengar. Ja, just det. För de vill inte ha det i bitcoin. Ja, någonstans måste de ta ut pengarna, mm. antar jag. Om de inte vill köpa sin glass för bitcoins. Nej. Och nu väldigt nära i närtid här, 4 november, det var bara för några veckor sedan. Då, då, då grips två stycken hacker i Rumänien. Det, det här är liksom, vad kan man säga det här? Moderna bankrånar-teamet. Vi har liksom krunk, Ukraina, Polen, Rumänien. Det är liksom spritt. Just det. Så två stycken grips av Europol. Just det. Eller Europol som det heter på tyska. Ja, just det. Precis. För de som är, är lite ja. mer... Tyst. Som kan tyska. <laughs> ja, precis. <laughs> Jawohl mein här Ja, ja. Jag har läst, jag läst tyska i sex år. Jag kan inte prata det, jag kan förstå det. det. Ja, precis. Ja. Nej, men okej. Okay. Men mm, ja. vi, vi är nästan i modern tid, och på sig. Ja, precis. Och, och nu är vi bara för tre dagar sedan, den 9 november. Fyra månader efter attacken. Mm -hmm. Då eh, har man lyckats få tillbaka 50 miljoner, lite över 50 miljoner kronor, eller 6 miljoner dollar. Då. Eh, det är den amerikanska myndigheten som har beslagtagit dem från Reville, helt Just. enkelt. Och det betyder att organisationer har, har betalat ransomware, eh, lösensumman. Liksom. Organisationer, ja. Men det betyder ju inte att alla har betalt och det betyder definitivt inte att jag har Nej, precis. Verkligen. Nej. I, precis. Så, alltså, vi klargör det. Ja, ja exakt. Ja. Ja. Men det är klart, några av dem kanske inte har muskler att antingen dra tillbaka grejer från backupper som de mycket väl kan ha förstört. Mm. Och de kanske inte heller har muskler att eh, kontakta rätt entiteter. Det kanske inte går att återställa av någon anledning. Då har de varit känt tvungna att göra det. Så någonting får de ju ut av det. Ja. De räknar nog inte med att alla betalar. Nej, precis. Men om de har fått så mycket som 6 miljoner dollar, det här kanske inte är allting. Nej, nej, då nej, var det nog inte. en ganska bra grej för en 22-åring. Och hans tre kompisar. Ja, det, men fortfarande det här är en bit av organiserad brottslighet. Mm. Så det, är liksom, det, det gäller att vara väldigt viktig. Förr i tiden när man plockade in folk som till exempel han Michael Kelsey som vi pratade Just det. om. Han var ju bara en tonåring med lite vilda idéer. Det här är en helt annan, helt annan nivå på. Ja. Och det här um, kopplingen till om det är kopplat till Kreml, alltså ryska... Staten ja. egentligen, det är ju inte klarlagt än. Nej, det är ju en vad man ska säga educated guess. Men det är rätt mycket saker och ting pekar på Framförallt de här grupperna rent allmänt har en tendens att hålla sig borta från Ryssland när det gäller sina attacker. Va? Mm. Ja, och det, det kan man ju fundera. På. Det är i sig en ganska stark indikator. Och man, man kan ju fundera på vad Ryssland skulle göra om de vände på det. Om de började att göra det. Jag tror inte att det, de skulle klara sig särskilt länge. Jag, jag är rätt säker på att Kreml vet exakt namn och identitet vilka de är. Ja, kanske är så. Jag tror det. Mm. Men, men det, är, det är lite en annan mm. diskussion där. Ja, det är det. Ehm. <clears throat> Efterspel och Zero Days. Ja. Just det, för det var ju tydligen en zero day i de här kaseya produkten som de använde. Mm. Alltså en patch som tillverkaren själv inte kände till. Nej. Och alltså fanns ingen fix för den. Och det är ju rätt läskigt. Det sitter ju alltså väldigt mycket forskare av olika slag och plockar sönder sådana här produkter. En del av dem av nyfikenhet och intresse, men andra för att samla just de här Zero Days. De är hårdvaluta. Det vore väldigt, väldigt synd om de blir kända, men det blir de till sist och då måste du hela tiden bygga upp ett nytt lager. Mm. Och Det är därför det är väldigt svårt att skydda exponerad yta. Så om du har en webbserver, eller någon typ av sån tjänst. Eller vad som helst ute på internet. Så kan du ha patchat dem perfekt. och har satt upp allting. härdningsbaseline ser på. Och ändå tar de sig in. Mm. Webbläsare har historiskt sett varit motoriska för det där. Jag har sett det hända. Ja. Jag, jag, jag kan berätta om en helt ärlig händelse när jag åker ut för ja. eh, webbläsaren, det. Webbläsaren var Firefox. Fullt patchad. Den bara dök. Den kraschade. Och jag vet mer än att inte lita på att den kraschade. Det kan ju hända. Jag tittade i loggen, här var Linux, så jag dumpade loggfilen. Alltså syslogg då, som talar om vad som händer. Och jag hade en så kallad Constraint Profile, vilket gjorde att jag använde något som heter AppArmor, Och den var nere Så väl tar du över Firefox kan du inte ta över systemet, det går inte. Nej. Hackarna sa hold my beer. Därför att loggarna, som kräver systemadminsrättigheter, var rensade sekunden efter. Jag hann nettojämt kopiera bort dem. Sen när jag laddade om loggen, då fanns inte, inte ett spår av det. Alla andra händelser var där. Men jag tog filen över på en USB-sticka, skrev ut den på papper och höll den framför skärmen och sa ”Holy...” Ja, någonting. Ja. Jag, jag har kvar dumpen. Jag stod och bara gapade över det. Så snabbt gick det in. Och jag kunde se, de händelserna var apparmor som skriker, någon försöker att använda Sysadmin-kommandon. Alltså det finns ett antal API-anrop. Mm. Sen blir det bara tyst. Så de hade inte bara brutit Firefox, som dessutom körde som icke-admin. De hade brutit Apparmor och de hade brutit Linux och det tog sekunder. Mm. Det är en Zero Trust. Det. Det, är för, sorry, Zero... <laughs> det är inte alls en Zero Trust. Nej, inte Zero Trust. Det är en Zero Day. <laughs> Exploit. ja precis. Yes. Zero Trust är någonting helt annat. Om man är... nyfiken på det så har vi ett gammalt avsnitt om det. Yes <laughs> um... Ja, det är det som är skrämmande egentligen. Så att den som upptäcker det sitter på en slags makt ju. Kan man säga. Ja. Det där var hela storyn då, så långt som vi har kommit. Och det känns ju som att vi är väldigt nära i tiden. Så det kan säkert dyka upp någonting nytt där. Men du hade ju en liten intressant eh, tanke där också. Ja. Eh, innan inspelningen. Om det är så... Hur var det nu egentligen? att... att att det kanske är så att man inte vill attackera allt på en gång för att inte skapa för mycket hit kring sig. Kan, men, du, kan du resonera lite kring det? Ja, absolut. Ja, men den, det är en tanke där. Va? Mm. Eh, om du, det, det här är ju bara spekulativt. Men du måste ju balansera hela tiden risk mot vad du får för det, alltså typ belöning. Mm, och konsekvens. Risk, ja, risk, konsekvens. Ja. och Om du då gör någonting som är väldigt riskabelt, då drar du på dig uppmärksamhet. Hitt är väl egentligen uppmärksamhet från polis. Det är ju en gammal sån här term som man hade från polisfilmerna på, på 80-90-talet. Mm. Eh, och när du drar på dig allt det där och polisen börjar, och då, då är det som liksom Interpol. Det kan vara ja, som Europol. Då. Det kan vara, <laughs> så där, men du kan få stora organisationer efter dig. Det vill du inte. Så du tänker, hur mycket kan jag göra? utan att få den stora på mig. Och jag vill säga att den här gruppen har ju misslyckats, eller hur? Ja. När, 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 när Biden säger att USA har det här som ett prioritet för sin underrättelsetjänst, då har du misslyckats. Då har du dragit på dig alldeles för mycket uppmärksamhet. <laughs> ja, det kan man väl säga. <laughs> <Yeah. laughs> Okej, okay, jag har hamnat på FBI's Most Wanted. Ja. Det kanske vore bäst om jag höll mig till Coop och SD's. Ja, ja, ja eller någonting. Va? Ja. Ja, no. Precis. Nej, men alltså, Det här blir en angelägenhet och jag tror att det är en farlig grej. Det är klart att hackare förut har misslyckats med det här. Ja, de vill ha så mycket pengar som möjligt, men som sagt, mm. inte för mycket så att det liksom blir självingar i hela storpolitiken. Nej, nej det är det ju inte. Det, det, det är en drift Men den här typen av människor är förmodligen lite spänningssökare också. Nu blir det psykologi igen. Men de söker <laughs> alltså kanske kickar och då, då kanske man tycker att äh, vi kan nog trycka till lite hårdare. Och sen plötsligt, nej, det Ja, fast jag kan tänka mig så här, om man är 22-årig hacker så, bara man så här, hittar man en Zero Day Exploit i Kaseya. Så bara tänker man, om jag utnyttjar här, det här då kommer 1500 organisationer i hela världen. Ska jag gå hela vägen? Nej, det, det är så Ska jag tunga, satsa allt på rött? Det, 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 <laughs> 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 man kan tro det. Men återigen, det är det jag försöker säga att det inte är. Det här Nej. är organiserad brottslighet. Okay. Det, det är liksom, Michael Kelsey är en lite rolig fotnot i det hela. Jag har ingenting med det här att göra, men jag menar just den här grejen. Oj, titta jag kan hacka Amazon. Nu trycker vi på knappen och ser vad som händer. Det är inte vad som har hänt här. Nej. Sorry, men jag måste verkligen påpeka att det Jag har har sagt det. Precis, och det var det vi hade ja. för idag. Eller hade du någonting mer du funderade över? Nej. Bra, då tycker jag vi... Will you carbonate? Nej. Precis, den gamla mer-reklamen. Ja, eller hur. För våra yngre lyssnare som inte hänger med på det. Nej. Ska man försöka Vi är lite dåliga på att avrunda, så vi säger väl så. Vi hörs ja. nästa vecka. Det gör vi.